Jag blev uppringd av en person häromdagen som talade om någonting för mig. Jag kommer inte ihåg angående någon av mina sketcher på TikTok. Personer har missat att jag gör sketcher. Denna person sa också, jag har alltså känt den här människan i nästan 15 år. Och hon tipsade mig om att jag skulle ha en YouTube-kanal till exempel. Tyckte hon var bra, för där fick man betalt för varje film. Och jag startade min YouTube-kanal 2014. Och sen så finns det en annan person som hela tiden måste påpeka att jag är fattig och att jag ska liksom, att jag ska hålla mina pengar och inte hålla på och tigga och grejer så här. Och då har jag gjort en jättesmart grej. Jag har uppfunnit en mojäng, va? Ja, den sitter fast där, så. Och sen skruvar man fast den. Sen hakar man på den haken här. Så. Lägg av, den är lite olydig. Sen hakar man på den där i. Och sen har man liksom ett handtag här, va? Ja. Så. Och då kan man liksom pumpa in vett och intelligens och empati och sympati i huvudet på folk liksom så, va? Och speciellt minnesbanken då liksom, så att de faktiskt kommer på att ja, just den här tokiga kärringen, hon håller på och skojar och grejer. Hon är fattig som ett as, så ibland tigger hon pengar och så, hon är inte riktigt klok. Hon är rätt okej och så, va? Så att då tänkte jag att ja, men det gäller liksom att koppla ihop grejerna ordentligt, va? Och så har vi ihop, jag har druckit bikarbonat för att ha en halsbränna. Så vill ni köpa en sån här mojäng eller hyra den liksom, va? Så kostar den 3418,75 i timmen att hyra. Och det är bara att höra av sig till mig, och jag har Swish som ni vet. Jag har gjort en skitbra mojäng. Ja, för att få folk liksom tänka och komma ihåg saker. Jag ska använda den på mig själv faktiskt. Ja.